kommer kungen. Hej och välkomna till en liten video, och idag så ska vi smaka teneriffiskt godis. Spanskt godis. Vi har en, vad står det här? Vad står det? Supermarcaso. Supermacadors. Supermakaroner, snabbmakaroner. La Comeco. En påse med snabbmakaroner. Mascaliad. 920 98 80 48. Om ni har några frågor, ring till den. Så, nu tar vi upp allting. Så, då börjar vi med den här. Vad är det? Prinsessa kringlor, tror jag. Och sen ska vi göra så här. Ni kan gärna sponsra oss. Kolla. Din mat. Så, nu kör vi. Ja. De är goda. Åh, oh, det är gott. Fan, varför är du tre? Det är bra för att gå. Det är typ kringle med socker på. Ja, ja, ja. Det är ett kringle med socker på. Jag vet inte, 10. Vi får... 9, tror jag för mig. Nej, inte så goda. 4 eller 5. 5 får de med. 5,5. Ja. Oh. Så jävla tjockis. Det här är choklad om jag inte minns fel. Det här är... Men de har ju öppnat det. Det är typ små kaniner. Det är typ små grisar med kaniner i. Det är typ paraplyn. Det är en gris med glasögon, en gris med en hund. Nu går vi inte in på detaljerna när vi öppnar. Det är som på julafton. Julkalender med Elio. Kan man äta dem? Ja, det kan man. Så, 1, 2, 3. Mm. Vad goda. Det smakar som vanlig choklad ju. Choklad på pinne. Mm. Bara för att jag får 5. Det var vanlig choklad, bara på en pinne. Såg som ett paraply. Choklad på en pinne. Ja, men du får en 6a, tror jag. Det var bättre än den andra. Vad är det? Nej, det blir nytt. Jag vet. Tobos, det är någon som röker den. Det ser ut som sån här sak som han är till. Dynamit. Ja, det var Alfred Nobel som kom på det här. Det här har ju gått ut, för fan. 1, 2, 3. Jag måste säga att det var väldigt svårt att få de här, allt godis. Mm-hmm. Jag tror att jag åkte runt i en timme för att samla ihop 2 saker. Så det var inte så jättekul, men det var det värt. Just tråkigt att vi bara sitter och tuggar. Men, vi kommer smaska. Samtidigt. Fan, du fastnar igen. Vi har väl en liten hals på nu. Så, vad ska vi ta nu? Ska vi ta... Men det, hur gott var det? Efter 10? Ja, just det. Jag tyckte det var ganska gott, men det smakade ganska svenskt. Nej, men det var... Jag tror att du får en 8. Ja, en 8. En 9 av mig får en. Eller kanske, ja, 8 säger jag. Det är liksom bara såna här pingvinpinnar som vi har i Sverige. Sån här grej som man kan få typ på nära dig och grejer. Vad fan, vad kallt det är, rör inte mig. Prova Mentos, så det vet jag inte vad det är. Det är soda, eller det är sån här... Jag ser att det är öppnat också. Mentos soda. Det är begagnat. Ja, det, jag köpte en direkt från någon kille som var på gatan. Svarta marknad. Ja, men här är den. Vänta. Han är inte på gatan. Oj, fan. 2, 3, hörs.
Och jag kanske lägger ner det här. De smakade som vanlig mens glas. Mm. Men på något tydligt sätt. Mm. Ja, men vad tyckte du om dem? Ja, oj, jag vet inte. Du är exalterad. De... Tänk om vi båda sitter så här längst åt det hållet. Nej, men jag tycker de får en 7 av mig för de smakade vanligt mentos, men på ett konstigt sätt. Det är så gott. Vad sa du? Mentos är gott. Det får 7 av mig. Nu ställer vi om kameran, nu måste jag titta. Fan inte ens om jag... Vänta, jag vet inte ens om jag filmar. Nej, så jag filmar. Så, och vad ska vi ta nu? Ska vi ta Finny? Ja, Jelly Worms. Ja, jelly, det är såna här... Som är gjorda av jelly också. Ja, maskar. Nej, det är inte. Vad fan för maskar? Så skit. 100 gram. 100 gram. 0% grasafat. Sind glutenfri. Det är sockerfritt, men det tror jag inte är ett skit på. Sind gluten. Någon som är bra på spanska kan få något uppdrag. Skriv i kommentarerna. Det kommer fly ut alla håll. Då ska vi göra så här. En mexikaner. Jävlar. Det är så jävla svag. Hur svag får man vara? Du kanske är så stark och ordnar. Oj, vad stark jag är. En stor applåd. Oj. Jävlar. Det räcker med en. €15 köpte jag godis för. 150 spänn. Det var förnytt godis. Ja, vad ger du den då? De smakar inte som svensk godis. För det är spanskt. Nej, men ena, jag tyckte de var goda för att... Nu låter jag som en jävla stand-up-tåkare. Men de får 8 av mig. Mm. För att de smakar ovanligt och inte som vanligt godis. Jag får 9 av mig. För alltså jag för... Titta i kameran! Ja, för... Häng med mig. För vet du, jag skulle kunna se mig själv köpa det här om det fanns i Sverige efter skolan någon dag, om jag hade pengar. Du får du ens äta godis? Nej, men... Nej, men då tar vi den här då. Vad står det här? Lasia La Casa. Och choklad... Och det är... 45 gram. Ser ni? Så då öppnar vi. Kan man göra sådana här mexikaner igen då? Det går mosad. Åh! Hör ni fick det? Och det här är typ som Monstop. Ta den handen. Oj jävlar. Oj, vad fan, hur många fick du? Är det choklad? Nu ser man göra Monstop ju. Ja. Du går ju på spanska, vad står det där för? Vad det står för vet jag inte, men det står La Casitos. Vad betyder det? La Casitos, jag vet inte. Jag måste ta fler. Vad får den av dig? Ja, då får man ha skönt. Av mig så får den en 7. För det är liksom vanliga nonstop. Monstop är gott. Jag är ju ett fan av... Jag är då ett fan av Nonstop. Men... Jag har choklad. Men... Jag får 7. De smakar på helt vanliga Nonstop. Vet du den här? Mm. Eller vi tar den sist. Här är... Maltesers, tror jag det heter. Jag tror att det är något glass. Maltesers.
Men man kan spränga dem också. Hoppa på dem. Alltså jag känner så bra. Alltså. Oh, upp. Poff. Och det här ser ut som M&M's. Oj, vänta, man får inte börja. Pappa! Vad fan tog du mamma köpen? Jag kan hitta en mamma. Jag vet inte vad man hittar. Yeah, found it! Och tills vi ska skriva det här. Men för mig får jag ju fan av choklad, men sen får ni av mig för jag gillar Kina på far. Nu får ni av mig också. Jag sa, aha. Ni går bara upp och den sämsta har fått en 4. The last one. Vad heter den? Den heter Galaxy. Den är kravmärkt eller vad det är. Jävla groda, skiljiga groda. Det är en styck, det kostar, det är 45 gram, fatta hur mycket det är. 45 gram? Helt vanlig choklad. Jag har darm utan cola. Jag har ätit darm utan cola. Aj! Men här får en 5 av mig. Nej. 6. Och får någon dig? 8. Nu får du 8. Ja. Du har inget mer godis nu. Du får vänta till som... Om några veckor då kommer den till. För jag ska till Gambia på tisdag. Sen upp för... Vi kommer säkert bara för att det är larv. Fy fan, torkande larv. Jag vet inte, mer en påse med larv. Jag mår is. Så, men det var slut för den här videon. Men lämna gärna en tumme upp. Och ja, hejdå. Tack för att ni kollat. Ska jag en sån här?